Och jag tänkte ta er med på en resa som börjar i Peking och jakt på en taxi för några veckor sedan och vidare fram till en del av kapitalet som vi kanske glömmer, nämligen förtroendekapitalet. För ganska precis två veckor sedan så stod jag och min sambo Marie-Louise som sitter här i publiken och vid en tunnelbanestation mitt i Peking. Vi hade bestämt oss för att inte bidra mer än nödvändigt till smoggen. Så vi tog snabbtåget in och tänkte så kan vi ta taxi den sista biten. Det kanske var ett felbeslut, hållbart eller inte. För det första var det i stort sett omöjligt att få några taxibilar att stanna överhuvudtaget, uppenbarligen för en västerlänning. De som stannade ville ha betalt lika mycket som det hade kostat att åka hela vägen från flygplatsen direkt till hotellet. Och känslan av att vi höll på att bli blåsta väckte någon slags motsträvighet. Det var inte så att vi inte hade haft råd att betala den där, men det var inte så här det skulle gå till. Och när vi visade att vi faktiskt visste vad det skulle betala, om de bara slog på taxametern, så stack taxibilarna igen. Så där stod vi, upplevde hur förtroendet mellan oss som taxikonsumenter och taxichaufförerna var fullständigt eroderat, utplånat. Ända tills en man kliver ur sin taxi och säger, jag hörde vart ni ska. Följ med mig i min bil. Det här är oförskämt. Vi kineser är inte såna här. Så vi fick åka med honom på ordinarie taxa. Han vägrade dessutom låta oss betala. Och får man väl någonstans säga, bidrog till att återupprätta i alla fall förtroendet i starten på den semestervistelsen där. Men det fascinerande var när vi checkade in på hotellet så får vi... För er som har rest i Asien vet ni att man ofta får en lapp med kinesiska tecken så man ska komma tillbaka till sitt hotell. På det här hotellet hade de kompletterat den med instruktioner på både engelska och kinesiska som säger var medveten om att du just nu är på väg in i en taxi, notera taxinumret, se till att de slår på taxametern och by the way, här är också numret till taximyndigheten i Peking ifall ni får problem. Den instruktionen var inte så mycket riktad till mig som det faktum att den var på kinesiska så att jag skulle kunna använda den som någon typ av hot i den här förhandlingen nästa gång. Vilket bara bekräftade hela misstroendet som fanns och hur förstörd den branschen egentligen var. För att göra en lång historia kort, några dagar efter att vi lämnade Peking så etablerade sig en ny tjänst där, Uber, som är en kan man säga, privat taxiverksamhet där man kan förvandla sina privatbilar till tillfälliga taxibilar. Så att den kinesiska taxiekonomin kommer utmanas från ett helt nytt håll, kan man säga. Och en del har kanske snubblat över Uber och det känns ju lite spännande att man någon gång när man är iväg kan åka med en privatperson som skjutsar en runt i stan istället för att åka med en taxi. Men det faktum att när Uber alldeles nyligen tog in nya pengar i en emission så värderades de till 17 miljarder dollar. Vilket är mer än traditionella biluthyrningsföretag som Hertz. Om det sen är hållbart i värderingen, det tänker jag inte lägga någon vikt på. Det känns lite så där bubbelekonomi över det. Men det väcker ändå ett perspektiv. Och det handlar inte bara om skalan eller volymen i detta, utan det handlar framförallt skulle jag säga att man rider på en trend eller en våg av att istället för att vi ska äga så kan vi dela. Vi kan låna, vi kan hyra. Och inte bara på det traditionella sättet som vi kanske har gått till en biluthyrningsfirma, utan vi lånar av varann direkt, privatperson till privatperson och någonting som har blivit mycket enklare genom internet att hitta. Och där bolag som Uber, men även Airbnb, som vi kommer höra mer om senare idag, tar tillfället i akt att mäkla den kontakten och skapa en relation mellan två personer som tidigare inte hade den kontakten. Någon har en lägenhet som står tom under semestern, någon behöver en lägenhet i den stan. Varför inte hitta en matchning? Och det här finns på allt från någon har inte hund men vill gärna umgås med dem. Någon ska åka på semester och vill låna ut sin hund och så vidare. Det finns hur många tjänster som helst som bygger på detta. Och som framförallt bygger på förtroende. Jag kommer tillbaka till den biten men jag tycker det är lite av poängen som har gått förlorad när man tittar på Airbnb och Uber och så vidare. Att det här förtroendekapitalet som de förmedlar är en del av poängen. Airbnb, bara kort då, senaste uppdaterade siffran i alla fall på deras sajt, vi kanske får en ännu färskare i eftermiddag, 800 000 boenden runt om i över 190 länder finns att tillgå. Det är mer än vad de stora hotellkedjorna som Hilton och Marriott och så vidare
erbjuder. Hilton finns i ungefär hälften så många länder och har något färre boenden. Man kan också hyra slott via Airbnb. Det finns lite sådana här specialfeatures som man bjuder in som kanske inte normalt sett skulle hyras ut. Eller ett litet bolag i Lund som heter Terranet som just nu sitter i slutförhandlingar med flera globala mobiltillverkare om att bygga in sin mjukvara i deras telefoner. Inte som en app eller så, utan så det ligger i. Och vad den gör är att när ni befinner er utanför täckning, men det finns en annan telefon inom räckvidd som har täckning till mobilnätet, så kommer deras telefon bli både en mottagare och en sändare. De blir som en liten vandrande basstation. Så ni kan alltså hoppa via deras telefon. Det bygger ju på att jag vill låna ut lite av min batterikapacitet och lite av min lina för att göra det. Och detta förväntas, det här är inte hokus pokus, de har hållit på med det länge och det förväntas lanseras i mobiler som finns på marknaden nästa år. Det väcker också tanken med hur vi delar vår tillgång till mobilitet. Och om man gör en snabb historisk återblick så kan man säga att vi måste gå tillbaka till nästan tiden före den industriella revolutionen för att hitta något liknande läge av personligt förtroende. Och gjorde man affärer med någon som man står öga mot öga mot och visste att okej, om du blåser mig så blir det inga fler business. Om jag blåser dig så kommer du inte heller vilja leka med mig i fortsättningen. Det här sociala kapitalet, för- och nackdelar, men det gjorde i alla fall att man hade en kontroll på vilka man gjorde affärer med. Sen började vi flytta in till städer, eller ja, de som var med på den tiden började flytta in till städer, göra affärer med bolag, och det blev ett annat typ av ja, en ansiktslös relation. Och istället kom det regler och lagar som ersatte mycket av det här. Man litade på att någon myndighet utförde en kontroll. Eller i alla fall så litade man på att företagen underkastade sig risken att bli kontrollerade eller få sådana här lappar utdelade om man var taxichaufför. Så det blev någon slags fortfarande, det saknades ändå ett förtroende. Man byggde andra sätt för att ersätta det. Och jag skulle vilja säga att spaningen här är att vi är tillbaks på väg in i någonting där förtroendekapitalet spelar en större roll. I nya affärer, nya affärsmodeller, entreprenörer som har vaknat upp och sett, ja men här kan vi faktiskt hitta någonting som handlar om att mäkla mellan de som sitter på saker, tillgångar. Det behöver inte vara stora kapitalinvesteringar längre, vilket är det fina. Det gäller inte att bygga ett nytt hotell. Det gäller att samla de privatbostäder som finns. Det gäller inte att köpa in en stor bilflotta. Det gäller att samla de investeringar som redan är gjorda i bilar som står tomma många delar av dagarna. Och försöka få någonting att hända. Och om vi pratar om hållbarhet i det så är det klart att där finns ju en möjlighet att faktiskt se en fortsatt tillväxt, fortsatt möjlighet att resa samtidigt som vi konsumerar resurser som inte innebär nya investeringar hela tiden. Och då kan man säga att ja, men funkar det där då? Bara för att ta ett exempel så en sån här car sharing service, alltså man hyr ut sin privatbil. De började med att ha kortläsare i bilarna. Det blev för dyrt när man skulle expandera att varje som hyrde skulle hitta en bil och ett kort att läsa av. Så istället sa de att den som hyr och den som hyr ut får träffas och lämna över nyckeln. De gjorde det för att det var en effektivare affärsmodell för dem. Men det man såg var att genast så minskade antalet skadeanmälningar på att bilarna var skadade när de kom tillbaks. För när du vet vem du lånar av så är du också liksom mer benägen att lämna tillbaka den i ett schysst skick. Och det är rätt fascinerande. Det var ju närmast en slump att de upptäckte det. Så att jag skulle vilja avrunda med att säga att just det här att vara mäklare av bostäder eller bilar eller hundar eller vad det nu är inte det mest intressanta i den här förtroendeekonomin, utan det är att man är mäklare av ett förtroende mellan individer som tidigare kanske inte möttes. Och det gör också att det förflyttar ner både ansvar och möjligheter på individen. Var och en här inne kan själv fundera på vad har jag som jag vill och vågar låna ut eller hyra ut eller dela med mig av? Och vem vågar jag släppa in? Så där någonstans landar vi i en ganska spännande fråga om vilka är vi och hur bidrar vi till tillväxt och hållbar tillväxt? Tack!